Hej, Carolina Wallström heter jag och här står jag på Stortorget i Örebro. I fredags på Stortorget så var det en stor manifestation här som lärarna och förskolorna höll här i Örebro. Där de ville tala om för oss att det inte håller längre. Att förskolorna och skolorna har mycket som de behöver mer och att det behövs stora förändringar. Jag tror att de har rätt. Jag tror att det behövs väldigt mycket mer resurser, det behövs fler pedagoger och lärare bland alla barngrupperna och det behövs mindre barngrupper. Jag tycker det är oerhört viktigt att ha deras kunnande på allvar. Jag känner stor respekt för dem och jag önskar att den styrande majoriteten också kände samma respekt för deras kunnande. Säger de att det är nog så är det nog nu. Nu behövs det mer resurser och det behövs mer ledare, goda ledare i Örebro som är med och styr förskolan och skolan.